klart. Ett. Två. Kör. Börja med i galopp för ett Miranda Star. Här har vi från startfollan 2 Florella från 29 Hangre galopp även för 6 Petunia. 2 Florella, den som har ledningen med i ryggen, 5 Global Stardust. Diskvalificerad häst nummer 1 Miranda Star, Björn Goop, diskvalificerad häst nummer 1. I andra spår 8 Kent's Lady. Vi kommer upp till 500 igen. Tiden på 2 Florella, den är 19,5. Från 20-follan har nu 8 Kent's Lady tagit över befälet. Tredje 5 Global Stardust med som 4 på inne nu, 9 Hangre. Gång via tredje 13 Kenwich, där i andra spår duon 3 That's Soberano, 7 All Reasons. Fjärde ytter då för 12 Nisse Rock med där på innen 4 Realistic. Längst bak 10 Kerosene, 6 Petunia. Strax har ledande 8 Kent's Lady travat kilometern, gör det för sin del. Trakterna kring 18,5. Här kommer 12 Nisse Rock ut på slutrundan. Ledande 8 Kent's Lady har nu 12 Nisse Rock på utsidan med en bra bit ner till duon 2 Florella, 13 Kenwich. De här är i utgången av stallsvängen så gott som sida vid sida är de 8 Kent's Lady, 12 Nisse Rock. Då är det galopp för 8 Kent's Lady. 12 Nisse Rock ensam just nu, en bra bit ner till 2 Florella, 13 Kenwich. Där provar spåren återkommande 6 Petunia. Hon har dock en bit framför sin del. Mindre än 500 meter till mål. 12 Nisse Rock in i svängen. Allt jämt en bra bit ner till övriga. Där finns 13 Kenwich i andra spår. Vi har 6 Petunia, 9 Hangre. Där är vida spår. Igen vidare spår även återkommande 8 Kent's Lady. Då är 12 Nisse Rock vid upploppets början. 12 Nisse Rock för sin del, 100 igen till mål, överlägsen Nisse Rock. Diskvalificerad häst nummer 8 Kent's Lady. Niklas Benson, diskvalificerad häst nummer 8. Resultatlopp 3 som var den andra avdelningen på V65-spelet. Segern till 12 Nisse Rock, Mikael Larsson. 2, 3, That's Soberano, 3, 13, Kenwich. Ordningsföljden 12, 3 och 13.
Högtorps gård Stjärnhov. Häger har fött upp Nisse Rock 7 år efter Scarlet Knight föder Rock. Färjestads Mikael Larsson tränar och kör Sven och Nisse Rock